sage. Oh, Milch fertig. Komm! Ui, ui. Dann bleiben wir denn. Chloe, nu vet jag vad det här blir. Du vet vad det här är? Vet du vad det här är? Nu har vi det här kan man leka med. Och det är nästan som, nej. Chloe, det här är som slime. Det här är slime, Chloe. Slime. Kan inte du visa upp den? Vad är det för jag visa upp den för kameran? Ja, det är sån... Modellera. Det är Chloe Ning. Ah. Men gud, det är sån här, foam slime. Oj. Ja, det är foam slime. Det är sand. Okej, okay, hand upp den i familjen som älskar sand. Jag vet att Chloe älskar sand. Ja, och vi slängde ju allt vårt slime. Men okej, okay, det var en sak till då. Vad var det? Ja, men det nej, men det är som typ kulor, eller? Typ som de här ostbågarna. Det var en... Kommer du ihåg de ostbågarna man byggde med? Mm. Det är sådana fast bollar. Ja, ah, och det är så här molekyler. Du ska bygga molekyler. Ja, det är jättekul. Vet ni vad ni gör nu, tjejer? Nej. Ta ut allt i lådan så slänger ni iväg lådan. Ja. Ska vi öppna den där först? Ja, jag behöver saxa med det till. Jag kan ta det. Okej. Okay. Du ska välja vilken färg du vill ha. Mm. Vill du välja två? Vill du välja tre färger? Nej, jag vill ha en färg. Jag tar den rosa. Den rosa, ska se ifall den är så upp den rosa. Hoppas. Mamma, du har ju glömt lite tejp här. Vad har jag öppnat på andra sidan? Ja, nu. Alltså, den här är så gluriga för de liksom är ju insuttade där. Och det är konstigt att man blir lite lurad typ då. Chloe? Oj, det fanns en stekon med. Men det behöver inte vi. Vi kan prata allt. Chloe, här är slimet. Får du ut den eller? Det fanns rätt många slimes också. Ska vi titta där? Det fanns en blå, en blå, en röd, en pink, en rosa, en röd, en blå, en gul, yellow, green, grön. Jag har rosa. Vill du ha rosa? Helt otippat krav att du vill ha rosa. Jag ska öppna. Vänta, Chloe. Så här, oj, det fanns plast. Ska jag ta bort plasten? Jag kan nog fixa det. Oj. Nu ser det ju lite stort. Chloe, du, den där är nog lite svår att göra. Men jag ser också att man kan göra efter mönster. Att man lägger ut det på mönster. Men man kan ju också bara dega med den. Det där. Och det var mjukt det var. Gud. Jag känner en som har en sån här. De är jätteroliga. De är liksom sköna. Du får gräva med fingrarna, Chloe. Och med mamma Meja pizzeria. Vad mjukt den här var. Oj, nu kommer vi kanske få på stolarna. Vakta stolarna bara. Alltså mamma, titta här. Alltså mamma, vänta, Chloe, kan jag få lite? Känn på henne. Nej, låt Chloe känna. Åh, oh, den är typ stickig. Det ser ut som att fastna på fingrarna. Öppna. Vänta, vi kommer nog öppna alla faktiskt. Vi kommer bara få leka lite snabbt med det här nu. För vi måste ju visa de andra sakerna också. Åh, oh, alltså det finns sådana bord. Slipp man och giggar inte på. Öppna den också. Öppna den också. Vet du vad vi öppnar dem sen då, tjej? Hoppa, den är stretchy. Är den stretchy? Ja. Det är jättestretchy. Alltså, det känns som att det fastnat lite överallt. Men det är riktigt hård. Riktigt. Chloe, ska vi testa och blanda dem? Ska vi blanda dem? Det här är då connecting sand. Och man kan ju olika mönster. Gugga! Chloe, du tar gaggen. Jag vill
jag. Öppna, mami. Koka. Vänta. Sen. Tui. 13. Men nu vet jag att man... Vänta, vad är instruktionen? Jaha, man har den uppe så här. Vad coolt. Håll det över, Chloe. Fast det är typ inte sant. Alltså det med... Alltså tänk att det skulle finnas... Åh gud. Att den är typ sån här, de här bollarna. Fast det är liksom... När man typ tar i fingret typ en gång så faller den inte. Det är liksom mer så. När du tar i det helt så bara... Helt galet. Den är väldigt... Den här är väldigt cool. Den här ska jag... Ska jag... Så, nu har vi lekt lite med Sander och nu ska vi testa den sista produkten. Så jag vet ju att ni är väldigt bra på att trolla. Men frågan är hur ni ska trolla fram den nya. Jo, den är någonstans. Den är någonstans, jag vet inte var den är. Men ska vi säga simsalabim då? Ja. Kan Chloe säga simsalabim? Simsalabim! Och Chloe, jag ser att det här ser ut som... Det ser ut som här foam bits. Så vi måste testa upp när det är helt sjukt. Så ta money sour. Gobba da da da. My god da da da. My god, jag vill ha det. Men Chloe, jag vill inte. Det här är som slime. Hur ska jag ta upp den? Det är lite smuligt. Väldigt smuligt. Jag tror att det här ska ni kunna forma lite som man vill, liksom. Åh, roligt! Mm. Och det här smular inte, liksom. Det blir det bara... Louis, där ska du forma. Och jag kanske ska ta lite... Kanske kan göra en snögubbe. 3 runda ringar. Mm. Jag kanske ska göra med en rosa, kanske. Kanske är fint med en rosa snögubbe. Mm. Oj, det är skitroligt. Vad äckligt känns. Läbbigt. Mm. Med så stora foambit så känns det ju inte som slime, utan det är bara... Fast skojigt. Jag hittade en rosa till. Vad mycket så grönt det finns. Det är ganska... Vilka färger är det, Clara? Svart. Jag har den gula. Gul? Ja. Yellow? Yellow, gul. Och det är väg. Och så finns det green. Och så finns det green. Green finns det också. Ja. Så kan man göra, kolla. Nej. Då blir det som molekyler. Att man liksom guggar in dem så blir det typ sådär. Och så kanske man tar olika färger så kan man göra saker om. Och så kan man göra molekyler av det. Mm. Det är så roligt. Man kan typ sitta så här hela natten och liksom bara... Alltså hur har de gjort den här? Titta! Helt sjukt. Mm. Jättefint. En blastbil! Men vart kan man hitta länkarna till det här då? Nere i bry. Slimen är nere i beskrivningen såklart. Såklart. Choklad. Nej, ska jag. Tack så hemskt mycket för att ni har tittat. Och vi har fått så många roliga leksaker. Det är helt sjukt. Vilken har varit din favorit då, Hailey? Ja, det är nog de här. De här kommer jag sitta med. Och slimen är där borta. Mm. Chloe, vilken är din favoritleksak av de här tre? Den här. Den? Ja. Och sanden, va? Gillar du sanden också? Ja. Det är jag bästa sanden. Ja. Och titta vad fin den blev.
Jättefin. Men vad säger vi då? Tack för oss och tack så. The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun.